färdigbehandlade ärenden. Och innan vi startar så är det ju som vanligt att vi har spritt ut oss i salen och att alla är inloggade med sina kort i bänken, utgår jag från också, oavsett om man sitter på sin ordinarie plats eller inte. För att du ska kunna rösta ska lysdioden bredvid kortet lysa grönt. Lyser inget ljus eller om det lyser rött så kan vi behöva ta fram ett nytt kort. Men jag ser ingen som rör sig i akt och mening att något är fel. Kom ihåg då att kortet måste sitta kvar under hela voteringen. Och kom gärna ihåg också att ta med det när voteringen är avslutad. Och då börjar vi med det första ärendet. Det är utrikesutskottets betänkande nummer 8 i Europarådet. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1 i Europarådet. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservationen av Kerstin Lundgren och Ulrika Heje C. Bifalls utskottet, bifalls reservationen. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Ulrika Heje, Centerpartiet, begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för bifall till utrikesutskottets förslag i betänkande 8.1. Röstar nej för bifall till reservationen av Kerstin Lundgren och Ulrika Heje C. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservationen. Omröstningen avslutad. Svaret är ja. Omröstningen utfallet med 49 ja-röster, 5 nej-röster. Kammaren således bifallit utskottets förslag beslut. Under övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag till beslut. Bifalls detta. Svaret är ja.